Nu är vi på gång! Nu står vi här i totalt kaos på grinden. Det är väl en 20 000 människor som ska trängas här. Och det är grymt hoppfull och det ska bli så jäkla kul. Mitt fjärde 24 timmars. Here we go! Jättelång kö till olika delarna av racerbanan. Här sitter vi i kö. Vi ska hit och det är väl så mycket som 2 kilometer, men det kommer väl att ta som 20 mil. Redo för din stint? Ja, det tror jag. Ta det lugnt. Första stint och det gick så jävla bra. Vi leder som det är just nu, så att däremot är inte sagt att vi kommer vinna, men det går jävligt bra just nu. Vi kört första stinten. Han funkar bra, jag kör ganska lugnt och safe, så att sen var det lite regn och rusk och sen var det mörkt och så det var mycket som hände faktiskt, men det rullar på bra. Jag kört nästan 2,5 timmar. Så kan det bli när det inte går så bra. Bilen är überkvaddad. Jättetråkigt för teamet att vi inte kunde köra vidare. Jag är ändå glad att chauffören mår bra. Jag har varit och hämtat honom på sjukhuset. Och vi låg och pendlade mellan 1 och 2 totalt hela tiden. Så att, det gick skitbra och jag är nöjd med min egen insats. Så är det! Och vem?